Ja, Staffan, det skulle vara bra om vi fick sätta dit en puck just bara för självförtroendets skull. Att vi känner att åtminstone kan vi sätta en puck i den här matchen. Ja, för Schweiz betyder det mycket. För Schweiz betyder det mycket att få göra ett mål. Det blev 10-1 till slut i den matchen. Isabel Jordansson. Hyfsad chans. Här har vi ytterligare en ung, duktig tjej, Jordansson, som visserligen har saker att arbeta på, men som har kvalitet och har möjlighet att bli en riktigt duktig spelare. Men det är mycket, mycket träning för de här tjejerna. Oj, bra styrning där. Styrningen Roth, skottet Jordansson. Det är nästan så att det är den bästa chansen i matchen för de kronorna. Tror det. Det är så Kanada spelar många gånger. Skott och försök till styrning. 1.37 kvar på utvisningen. Och Keller. Roth. Jordansson. Bra till Roth. Emma Eliasson står på blå linjen. Timglas framför mål, försökte styrning. Ja! Där kommer det! Härligt! Jordansson skjuter. Och Katarina Timglas, som du inte ville se powerplay, ja, styr in målet. Det är väl okej, låt henne spela. Ja, det är bra. Vi jublar här som att Sverige har kvitterat här. Men jag tror att det här målet kan bli... Kanske...